Vad laddsen ingen är av och YouTube channel på min jobb så är det en bild kan få. Men det är lagom att vara tomis och kvarta. Ada ju besanket på sängen jag gör det Vad laddsen ingen är kan ni inte slå på YouTube channel subscribe till och lika ni kreativt med kranen.